Välkomna till dagens Industry Talk som ska handla om produktionsavdelningen. Produktionskontoret, det är ju navet i hela inspelningen. Det är här som vi har sambandscentralen där all operativ och ekonomisk information kommer in och ut. Och det är, skulle man kunna säga, produktionens administrativa hjärta. Det är här all information samlas in och man sorterar och distribuerar ut till respektive avdelning. Så, välkomna! Nu ska vi kliva in i Idag har jag med mig Niklas Peyron som är linjeproducent. Och lite senare i programmet så kommer vi också ha med oss Silla Dunos på länk som är produktionsledare. Men Niklas, nu så ska jag fråga dig. Du har ju jobbat i branschen i... Jättelänge. Ja, jag skulle just gissa på 130 år. 130 år tror jag. Det är sådär. Men alltså, av alla de här produktionerna som du har jobbat, det måste ju finnas någon. Alltså den här upplevelsen. Någon produktion som du är extra stolt över. Någon upplevelse som du... Ja, det finns ju några stycken. Det alltid finns ju några. Men jag kommer ihåg en speciellt. Och det är en liten film. En liten reklamfilm som jag, Jonas Elmqvist och någon annan gjorde. Vi var på Gotland en sommarkväll eller några dagar. Bra väder, varmt och vi satt vid en strand och filmade några modeller som käkade knäckebröd tror jag va. Och då var det få i teamet, litet, vi hade massa tid, vi lagade vår egen mat och sådär. Den kommer jag ihåg. Jag tror Jonas kommer ihåg den också. Och det är så du jobbar nu också, tänker jag? Små team och 4-5 stycken, eller? Nej, det är det väl inte. Ibland gör jag det. Jag gör ju diverse så här Discovery-dokumentärer också. Och då är vi inte så många. Men normalt sett är det ju tv-serier med 70, 80, 90, 100, 150 pers. 150 pers, okej. The Playlist. Ja, just den jobbar jag på. Där var det en hel del. Jag vet faktiskt inte hur många vi var. Teamlistan var ju flera sidor lång. Med inspelning i 4 länder tror jag var. Är det någonting som du känner har skett de senaste åren? Och som faktiskt blir en utmaning? I takt med att vi har fått strömningstjänster och internationellt utbyte och nu kommer vi få produktionsincitament. Och just det här med att den här lilla produktionen, den blir så stor, den blir så komplex, det blir så mycket strukturer. Men samtidigt så skapar det ju en industri. Hur ska vi förhålla oss till det där? Ja, det gör det ju. Men det som är skillnaden nu, det är ju att vi gör mycket mer material varje dag. Alltså när jag började långfilmer, då var det några sidor per dag så där och man åkte ut och man funderade lite på vad man ska göra. Nu är vi liksom, ska göra mer minuter varje dag. Och det kräver ju sin tur att man har folk, att du inte har någon som gör dubbla grejer utan det var en person på det stativet så att det går undan då. Och det är den stora skillnaden. Det ger ju ett stort team. Vi ska lyssna lite grann på Annika Pelin som är vår regissör som kommer med visheter och hennes perspektiv kring de här frågorna. Och jag vet att hon har ju också jobbat mycket internationellt precis som du har gjort. Så tänker jag att efter det så kan vi prata lite grann om skillnaden och sådär. Så varsågoda, nu rullar vi Annika. Man kan säga så här, det är ju väldigt strikt i en filmmiljö. Därför att oavsett om jag jobbar på ny produktion efter det här så alla människor jag möter, det är liksom, funktionerna är ju de samma. Och de funktionerna vet vad de ska göra. Så därför blir det inte otryggt. För jag vet att en platschef vet, eller locationavdelningen vet vad som ingår. Jag vet att kostymavdelningen vet vad som ingår. Jag vet att alla vet. Jag vet att produktionsledaren, de anställer dem och dem. Alltså, så oavsett om jag är i Italien eller om jag är här eller om jag är i Danmark eller Sverige. Filmarbetarna jag kan nästan komma till en inspelning i ett annat land och säga där har vi grip och där har vi mask och där har vi kostym och där har vi foto. Alltså på ett ungefär. Men alla vet vad de ska göra och det är ju jättetrygghet. Så att det är ju inte så att man bara hallå, nu är det en ny film, vad gör vi nu?
naturligtvis så ska man foga samman nya människor. Och det är ju ibland lite svårare och ibland oftast enkelt. Men eftersom alla kan sitt jobb. Precis, eftersom alla kan sitt jobb i bästa fall. Och det är också därför vi har de här Industry Talks. För att vi ska tydliggöra yrkesrollerna och man ska få möjlighet att lyssna till. Och vi jobbar ju också nu för att ta fram arbetsbeskrivningar. Och det är klart att när vi gör det så tittar vi också vänster och höger på andra länder. För att så mycket som möjligt matcha så som man jobbar i andra länder. När du har spelat in utomlands, upplever du att processerna är liksom... Det är väl lite olika. Det kanske är en hårdare hierarkisk miljö utomlands. Den jämfört med Sverige. I Sverige pratar alla med varandra. Utomlands är det ju uppdelat mer. Den assistenten pratar inte med regissören och så där på samma sätt som vi gör här. Och det är något som är viktigt att vi tar vara på nu när vi internationaliserar vår industri, att vi fortfarande har kvar det som gör svensk industri bra. Och det här platta organisationer. Ja, platt organisation. Oerhört viktigt. Och då måste man ju kunna något om organisationen. Men platt organisation, jag pratar mycket om det, är enormt viktigt för att vi ska överleva. För annars blir vi bara ett allmänt europeiskt land. Liksom. Men sen kan man också tänka att nu när vi har produktionsincitament och vi ska rigga och bereda oss för att det kommer förhoppningsvis fler internationella produktioner hit. Då måste man ju också veta att kommer det en internationell produktion, då kanske jag får lägga våran platta organisation lite grann eller att acceptera att okej, då går jag till min chef som får gå till den chefen. För att det är så man gör. Behöver vi tänka så eller ska vi tänka att de får jobba på vårt sätt när de kommer hit? Ja, jag tror lite det. Alltså de större internationella projekt som jag har varit med, även utomlands, de fascineras ju av den platta organisationen när de kommer hit. Så de säger, fan vad bra det här går. Så här borde vi jobba här. Amerikaner jag har jobbat med, de tycker och det de tycker säger att vår personal är ju utbildad och kan väldigt mycket. Men vi är inte så många. Så att det där, man får nog inte vara rädd för att ta den svenskheten och exportera den. Så. Då är min fråga till dig. Förutsättningarna för att det ska funka att ha en platt organisation. Vad är det då? Vad är det vi har och vad är det som gör att det funkar? Rent alltså produktionsorganisationsmässigt. Man måste ta ansvar för sitt arbete. Tror jag. Man kan inte säga nej det där skräp, ja men det är det där skräpet som ligger på golvet där, det är inte mitt, det får någon annan ta hand om. Någon va. Utan när är det och oroa liksom att stativerna är, det är mina stativ, men det kanske är någon annan som kan hjälpa mig bära det också. Fråga efter hjälp, det gör man inte på utomlands på samma sätt. Så, men finns det någonting som du gör då när du sätter upp en produktion? Är det någonting finns några verktyg för att bibehålla det här? Ja, det övre skiktet i mitt team ska vara välutbildade och väl erfarna. Det undre skiktet, där är social kompetens väldigt viktigt. Är man ny i branschen men en trevlig prick sådär, och kan kommunicera, då kommer man komma någonstans. Och då kan alltid någon visa hur man ska göra om det är något man inte, eller man har något svar på en fråga. Men så jag tror att det är väldigt viktigt där att social kompetens är något som jag sätter hårt. Och det sätter jag jättehårt på mitt team. Nu sa du någonting. Övre skiktet, undre skiktet. Och då minns ju jag hur jag presenterade dig. Linjeproducent. Nu kanske vi ska ta och definiera vad den här linjen är. Är det skiktet över linjen och skiktet under linjen som du pratar om? Nej. Jag menar mer att de som avdelningscheferna måste veta vad de håller på med. Ska man bli avdelningschef så måste du kunna vissa grejer. Du måste ha ledarskap. Du måste börja fundera över ledarskap. Du måste självklart kunna ditt jobb också, men du måste också kunna en hel del om ekonomi, för du är ju troligtvis ansvarig för en del av budgeten. Men om assistenterna längre ner som kanske är nya eller bär prylar och sånt där, då behöver inte, där är det viktigt att du har social kompetens i sådana fall. Kan inte du förklara den här linjen som jag var inne på? Vad betyder linjeproducent och var kommer linjen ifrån?
Linjen är ju att det börjar här och så går det en linje som går hit. Och jag ser till att vi håller oss till den här linjen och åker framåt då, och inte börjar backa sådär. Och det är väl det jag gör. Jag är väl den som är ansvarig för organisationen och arbetsledningen. Jag ska ju se till att det funkar liksom. Har det inte någonting att göra med above the line och below the line och gamla budget? Att det var så här... Nej, jag tror inte. Jag tror att det mer handlar om att man är produktionsledare men nu är i producentgänget. Så man kan ta betydligt större beslut men också har då större ansvar. Men det jag ser i mitt jobb, det är ju ledarskapen. Att stötta där det behövs och bygga upp och komma. Troligtvis inte göra grejerna själv utan säga, nej men jag förstår att ni behöver en lastbil till. Se till att produktionsavdelningen fixar fram en eller något sånt. Okej, då tar vi det från början. Producenten finns på bolaget. Producenten är också ibland beställare, alltså kund. Och speciellt om det är reklamfilm. Så då kan ju producenten också vara en kreatör eller ställa krav på sådär. Men i relation till dig som är linjeproducent, vad matar du upp och hur ser den relationen ut? Jag matar ju uppåt planer, men samtidigt är det så att jag tror att många producenter struntar i vilken dag vi filmar den scenen och inte den scenen. Det är inte deras jobb. Producenten har ju finansieringen och se till att det här manuset som grundar sig troligtvis på en bok som det numera alltid gör och sådär, att det är bra. Och det här, producenten har ju varit med länge och sålt in det här och sen nu är det dags att börja filma. Då kopplas jag in, eller lite tidigare liksom. Och vad gör du då? Och då börjar jag bygga team. Troligtvis är några nyckelpersoner i teamet färdiga, men då börjar jag titta självklart på produktionsavdelningen som alltid kommer vara mitt hjärta, för det är därifrån jag kommer själv. Men så tittar man, hur ska vi göra? Ska vi filma det i Sverige? Ska vi göra det mot green screen? Eller ska vi göra det i studio på riktigt? Eller ska vi bygga det? Och de där parametrarna sitter jag och flyttar runt och pratar med de olika avdelningarna och ser vad de tycker om det. Och sen kommer en plan då sen. Och så får du ju självklart titta på i förhållande till förutsättningarna. För visst är det så att när du kliver på, då har du en viss summa. Och då får du säga, men ska vi göra det på green screen? Och då hinner vi med så här mycket. Det måste vara så här många dagar. Men ska vi göra det på det här sättet, då... Så att det har ju också det här med rimlighetsbedömningen, tänker jag. Mycket rimligt. Det är det. Rimligt, då blir det bra. Men det är också sådär, men den här, jag analyserar ner själva planen och säger, just den här scenen gör att vi lägger det enormt mycket pengar eller energi på att ta den här scenen. Om vi stryker den så släpps det loss massa resurser till det här. Jag brukar säga så här, men om du får 100 000 eller om du får 10% mer i budget, vad ska du lägga det på? Va? Och då gäller det att veta, vad ska jag lägga det på? Liksom? Och vilka darlings ska man killa? Ja, precis. Nu så ska vi besöka Annika igen, för hon har gett sitt perspektiv kring det här med planering. Och just hur regi, foto, produktionsdesigner kommer samman och tittar just på det här med rimligheten innan man drar igång. Så kan vi rulla det här klippet, tack. Och manusen kommer tidigt. Det betyder att om manuset kommer tidigt så kan man förbereda tidigare i lugn och ro. Att det inte blir tidspress. Att inte folk behöver arbeta och försöka hålla näsan över vattenytan. Det är absolut det viktigaste. Att man inte, och nu vet jag det är tid och pengar, men att man får en inspelningsplan som är trovärdig, som man tror på. Det är också viktigt, för att vem som helst kan göra en inspelningsplan, men man måste kunna göra den så att man måste tro på den och se att den fungerar. Och det måste producenten, regissören och fotografen. Alla ska liksom, också scenografiavdelningen måste stå och titta på väggen med inspelningsplanen. Det är det här vi ska göra på den här tiden. Man kan inte, och det ska man göra i god tid. Så att tid.
välplanerat, alltså att allting är välplanerat, då blir det en bättre stämning på sätt. För då har folk haft tid att göra sitt arbete. För alla vill göra ett bra arbete. Och det är förfärligt när man inte får lov att göra ett bra arbete. Det tar liksom på yrkesstoltheten, kan man säga. Tid. Okej. Hur lång tid innan? Alltså när händer det här? Om vi tittar på hur lång förproduktion, hur mycket tid får vi? Ja, vi får ju alltid för lite. Ja. Det kommer alltid vara. Vi får alltid för lite och sådär. Men samtidigt är det, jag skulle säga, några 3-4 månader innan man går in och börjar hacka. Sådär. Men då förutsättningen är då att en hel del grejer är klara, kanske. Huvudkaraktärerna, de olika A-funktionerna, vi vet vilka det är. Sådär. Kontrakten är skrivna. Ja, i alla fall med dem. Va? Men sen letar man de där supporting actors och man letar den och lite team och sådär. Så det letar man. Men sen behövs det ju en tid när teamet också är klart, så de får en planeringstid. Alltså så de kan börja fundera, prata med dem där hemma och säga att de ska resa bort eller se vilka utrustningar vi får och sådär som går att få tag i. Men om vi backar lite, jag skulle vilja prata med dig om det här med vad påverkar. För att när ni står där då, precis som Annika förklarar, ni står där och tittar på plan och så säger ni så här: okej, jag har så här många dagar, vi har det här manuset, vi har så här mycket pengar. Vad är det vad finns det för faktorer som du kan skruva på för att skapa rimlighet? Budgeten är ju inte bara en prislista liksom, sådär, utan det är också hur mycket jag töjar den här budgeten. Har jag lite större utrymme i lastbilen, då är jag mer flexibel på vilka prylar vi ska ha. Och det är samma sak för när regissören och fotografen står och tittar på de här. Har jag lite mer tid i varje dag, då kan jag flytta de här lite grann. Är det tajt hela vägen, då går det inte att ändra någonting oftast. Sådär. Så det är tiden där, att få lite mer tid eller lite mer pengar då. Att inte försöka krama ut det sista kronan. Samtidigt så är det ju så man gör. Så. Men alltså, om vi tittar lite mer konkret. Det är klart som skövlen att väder spelar roll. Det måste man då, om man tänker sig, vad ska vi buffra för, den här flexibiliteten? För jag tänker också att vi ska prata om när man läser manus och hur ska man tänka, vilka fasta faktorer, yttre faktorer kan jag inte påverka som jag måste liksom bubba för? Om jag satsar lite mer på skådespelarna kvalitetsmässigt eller budgetmässigt, så förhoppningsvis får jag ju då bättre skådisar. Det gör att min planering, de kommer kunna sina repliker eller inte tröttna direkt efter 5 timmars arbete eller något sånt, förhoppningsvis. Satsa på bättre skådisar, då blir det bättre. Om man då ska göra det här, nu kommer jag att tänka på det här med skådisar, du kommer att tänka på barnskådespelare och alla himla regler som man måste kunna. Och här helt plötsligt så har jag tagit med mig så här contracts in the film and television. Och ni ser ju bara, tjena. Så här. Alltså vad måste man känna till? Det är klart att man måste känna till att barnskådespelare påverkar hur man lägger planen, för de får inte jobba. Nej. Vad är det mer för grejer som är så här, lagar och regler som du måste känna till? Det där är ett typexempel. Det är ett bra exempel. Jag måste veta att jag måste ha tillstånd för barn. Barn får inte arbeta i Sverige, det är rätt naturligt. Jag måste ha tillstånd från Arbetsmiljöverket, tror jag. Min produktionsledare måste definitivt det, för det är oftast de som sitter och gör det. Och där är en typiskt sån här regel. Ja, men det är så att man måste veta hur man ansöker. Och är det ett yngre barn då, så kommer jag aldrig få mer än 4-5 timmar kanske per dag som är från dörren till dörren. Och det där måste jag ju veta hur det räknas då. Våran arbetstid i teamet räknas ju oftast på plats. 8 timmar där. Ett barn räknas från när de lämnar hemmet tills de är tillbaka. Så att det är ett typexempel. Det är ju allt möjligt. Man måste veta hur du filmar på vatten, eller filmar hur du ska göra, hur mycket lång arbetstiden är där, eller vad är det för regler som gäller och lagar. Sådär. Men det är ju mycket, och det är just det där med skillnaden mellan lagar och avtal.
att man vet att kollektivavtalet är ett kollektivavtal. Det är parterna som har kommit överens om det. Men så finns det någonting som är svensk lagstiftning, alltså arbetsmiljölagstiftning och arbetstidslagstiftning och diskrimineringslagen och allt det där. Jag menar, när man arbetsleder är så här enorma personer, mängder med personer i sådana komplexa förhållanden. Så det är klart att man måste liksom, det kan man inte bara kliva upp och göra så här. Utan... Du måste ju kunna det. Du måste ju veta vad du håller på med. Alltså det jag brukar säga, om du ska göra något inom film, vad det än är, vad det än handlar, så måste du vara medveten att du måste kunna de här grejerna. Du måste kunna de här reglerna eller förstå att du kanske ska slå upp dem. Och det där gäller ju rätt långt ner i hierarkin, att du måste veta om att ja, men det är det här och det där som gäller. Och i Sverige har vi 40 timmars arbetsvecka om vi som standard. Sådär, va? Den går att putta lite hit och dit sådär. Men det är lagstadgat. Många av de här reglerna, folk tror att det är kollektivavtal. Nej, det är de största bitarna är ju att det är lagstadgat. Och så måste man ju veta när man nu börjar jag glida in på det här med rekrytering, för vi ska snart släppa på Silla också och prata lite grann om just det där hur man får ihop ett bra team, för att det är ju så att vi har en enorm rörlighet i den här branschen och rekrytering är ju någonting som man konstant sysslar med i och med att det behövs extra personal och saker och ting ändras och sådär. Men det är också viktigt då när man drar igång den att man känner till vad behövs. Ja, nu säger vi i manus att vi ska rigga här och jag vet vilken plats det är och jag vet när det är. Ja, då måste ju den personen ha höjdcertifikat. Så man måste känna till lagen, men man måste också förstå hur den påverkar vilken person jag kan anställa för att göra det uppdraget. Och det är ju mycket med så här personalansvar. Det är inte bara certifikat och utbildningar, utan du måste också som arbetsgivare ha kollat att personen som du tar in och som ska göra någonting faktiskt kan göra det här. Hur kan du göra det? Det här får fråga. Kan du köra skylift? Och då får den personen säga på andra säga nej. Men det behöver man väl inte kunna, säga någon dag. Jo, det måste du kunna. Va? Och det gäller snöskoter eller fyrhjuling eller så, motorsåg eller vad det. För det är jag tror det är en arbetsplats. Det här är en arbetsplats, det är inte en fritidssysselsättning. Även fast man trivs med det sådär och tycker det är kul så är det fortfarande en arbetsplats. Vi lyder under exakt samma lagar som alla andra. Ja, men nu är jag lite på andra sidan här. Men då kanske vi under en 8 timmars arbetsdag så kanske vi flyttar oss från Sergels torg ut på Lidingö, in i där och dit. Jag menar, vi vet ju inte vad som kan hända. Vi visste ju inte att det var ett träd som vi var tvungna att ta. Eller vi visste inte. Så när man anställer folk så det är ju jättesvårt när vi lever i en sån föränderlig arbetssituation att kunna förutse. Så att med detta vill jag komma att om man nu ska börja rekrytera och bli produktionsledare, nu kommer vi till dig alldeles strax, nu ska jag koppla in Silla här, då det kan man ju inte bli på den här nivån på 2-3 år. Absolut inte. Alltså, det måste är en kunna bra produktionsledare. Det är en av förutsättningarna att jag överhuvudtaget kan jobba, det är att jag har en bra produktionsledare. Och det är ju 10-20 år. Du kliver ju, det här är ju inte yrket. Produktionsledare kliver du ju inte bara in och bara ta på dig någon mössa där det står produktionsledare. Fast du skulle ju kunna kliva in från en annan bransch där du har jobbat med HR-frågor och personal och sådär. Eller har du? Ja, det är så här. Låt säga att om du har jättebra produktionsledare någon annanstans, absolut. Och så sätter du då 10 år i produktionskontoret så du håller pejl på det. Ja. Då så ska vi se. Då ska vi prata lite mer om just det här med hur vi värderar folks kunnande och hur vi sätter ihop ett team. För det är ju trots allt så att även om filmproduktionerna är korta uppdrag och lite ryckiga, alltså har man ett team där man kanske inte gillar den personen eller den, då är det slut efter ett tag. Det är bara knip ihop och så tänker du att nej, jag jobbar inte med den mer. Men det är ju så här också att vi måste ju få ett team som funkar för den produktion så att det liksom får skjuts i vår inspelning så att arbetsplatsen funkar. Då ringer vi upp Silla, tycker jag. Hon är nämligen mästare på det här med rekrytering. Hej! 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 Nu ska vi se, där är du, ja. Kul! Var sitter du någonstans? Jag sitter på Nexico Drama i deras lilla konferensrum.
Härligt! Vad jobbar du på just nu? Just nu så hjälper jag producenterna på Nexico med deras utvecklingsprojekt och räknar på dem. Vad behövs det för personal? Hur lång tid behövs det? Hur kan man göra det här görbart? Så att de sen kan gå vidare och försöka få finansiering till de här projekten. I väntan på att vi ska få besked om vi får göra Young Royals säsong 3. Det får vi veta. Ja. Men så att nu när vi börjar få en större industri i Sverige med fler bolag som har flera projekt igång samtidigt, så vill jag bara säga att då har ju du en tjänst som då inte är baserat på ett projekt, utan du jobbar ju för ett bolag och liksom och de tjänsterna börjar ju komma lite grann, även om de flesta tjänsterna är på frilansbasis, man jobbar projekt per projekt. Men hur många får jag bara fråga, hur många produktioner ungefär sitter du nu och liksom tittar på förutsättningarna på? Det är ungefär kanske 6 stycken. Och det här är ju verkligen nytt, tror jag, i branschen. Det var liksom i och med skjutsen som kom, liksom, att det saknades en massa kompetent personal och det var svårt för produktionerna att rekrytera, så började bolagen att knyta upp folk på längre kontrakt fast man kanske inte hade ett greenlight på ett projekt. För att man ville liksom säkerställa att den dag vi får ett greenlight så har vi den här fadden eller den här produktionsledaren eller vad det nu kan vara. Liksom. Så att det är verkligen nytt. Och det är första gången för mig som jag liksom är knuten till ett bolag utan att det finns en produktion. Jag brukar börja när man har ett greenlight och det finns en budget och en linjeproducent och så vidare. Då kommer jag. Så att det är lite lyxigt att få ha ett 9-5 jobb plötsligt. Fast de flesta filmarbetare brukar ju säga tvärtom att nej, jag kan inte tänka mig att jobba fast och sådär. Så att, men som omväxling kan jag tänka mig. Men då vill jag bara säga, för att jag hörde för några år sedan när det var som värst, och jag vet inte om det är så fortfarande, men att de här personerna som man knyter till bolagen nu, de är alltså uppbokade, alltså en first AD, en scenograf kan vara uppbokad på projekt flera år framöver. Och att en produktion får till och med liksom anpassa när den ska förlägga sin inspelning utifrån att det inte finns tillräckligt med personal. Är det så fortfarande? Ja, men lite. Jag kan inte riktigt säga om det är så fortfarande, men det har varit så. Och jag hoppas att nu har det ju kommit en ganska stor tillväxt av personer på grund av att det har varit brist på personal. Så har det liksom kommit en ny stor skjuts med folk som har skolats in. Liksom. Så nu kanske det är lite lättare att få tag i folk än vad det var för 2 år sedan. Men det är fortfarande tufft. Det görs så mycket. Vad gjorde ni då? För jag vet att vi pratades vid. Då kunde du ju ringa hur många samtal för att hitta, om vi verkligen ska sätta nummer på. Hur många samtal kan man behöva ringa för att hitta en bra rekvisitör i värsta fall, eller en bra first AD? Ja, det kan ju absolut vara en 20 samtal, och när vi fick en sjukdom på en produktion och behövde ett B-foto på inhopp, då tror jag att jag ringde 37 stycken och alla var upptagna, alla var på jobb. Liksom. Och därför gör bolagen så här att de knyter till sig folk fast de inte har ett greenlight, för att säkerställa att den dag vi får det så har vi den personal vi vill ha. Liksom. Nu så ska du få prata lite grann. Jag har ju bett dig att du skulle komma in, därför att jag vet att du har ju föreläst lite grann också om och hur man tänker kring när man sätter ihop ett team. För det är ju vissa positioner på teamlistan som ska fyllas. Och det är klart att det finns en dynamik där för att det ska funka. Om man tänker så här, när du har en sån typ av regissör så tänker du en sån typ av fotograf. Och givetvis så kanske de väljer varandra också, såklart, därför att de har jobbat ihop innan. Men finns det någonting som du tar med dig i sammansättningen av ett team i liksom kvaliteter och i vilken ordning du sätter ihop ett team? Ja, men man börjar ju liksom med HODs eller ansvariga på avdelningarna, och sen liksom jobbar man sig neråt. Då menar inte jag neråt i någon negativ bemärkelse, utan neråt på teamlistan blir det ju nästan. Och det är som Niklas sa, liksom, att man vill
vilja ha kompetent personal som vet vad deras arbete innehåller och vad de behöver så att säga leverera. Liksom. Och sen vill man ha människor som är snälla mot sin omgivning. Och man vill också skapa en inkluderande miljö där alla känner att de är viktiga. För då blir det också mycket roligare att jobba. Att man ser till att alla får information så att man känner att man har koll på vad det är vi ska göra. Att man har möten där man stämmer av hur ser det ut nästa vecka. Att man går runt på inspelningsplats. Hur mår du? Jag hörde att din mormor hade dött. Känns det okej? Kan vi göra något? Någon fyller år eller någon har fått en bebis, vi tar dit tårta. Alltså att skapa en inkluderande miljö där man också kan vara människa samtidigt som man är den här kompetenta personen liksom, med sin yrkeskunskap. Tycker jag är viktigt. Och planering. Så att folk vet vad som ska hända. Så jag tror att det är klart att det handlar om någon slags människokännedom kanske. Men det är också så att oavsett nästan vem man sätter ihop. Om alla vet vad de ska göra och har tid till det, precis som Annika var inne på också. Att det finns en god planering och alla har haft förutsättningar att kunna förbereda sitt arbete. Så blir det oftast en bättre arbetsmiljö och en bra stämning. Så det här med att vara produktionsledare, som jag skulle vilja att du bara benade upp lite grann vad din roll innebär. För nu har vi pratat med Niklas, han har berättat om linjeproducent och producenten. Men nu då kan vi inleda med att säga att det här med kunskap med ledarskap och att vara arbetsgivarens förlängda arm i att se till att arbetsmiljön liksom skjutsa ut den i teamet och gå ronden och säkerställa att alla mår bra. Att det är faktiskt en viktig del av produktionsledarens jobb. Vad är det mer du gör? Och då ska jag säga, för visst är det så att du åker ut på set varje dag och kör lite arbetsmiljö och pratar lite, men sen så jobbar du mest på kontoret, är det inte så? Jo, jag sitter mest på kontoret, men jag brukar försöka åka ut varje lunch eller på briefingen och bara känna av stämningen. Folk kan komma till mig med sina problem eller önskemål eller frågor. Liksom, så att man bara visar att man är där. Och det är också lättare då att fånga upp om det är någon konstig stämning eller om man märker att det är någonting som skaver. Och då får man förhoppningsvis tag i det innan det har hunnit växa sig för stort. Så därför brukar jag försöka åka ut en gång om dagen. Det är inte alltid det går såklart, men försök göra det. Men jag tar väl vid lite liksom där Niklas sa att han sitter med liksom, hur ska vi göra den här serien eller filmen? De stora förutsättningarna. Sen börjar jag liksom med mitt jobb att bena ner mera i detaljer. Okej, vi har en scen här, han kommer åkande till fabriken, kliver ur bilen. Hur ska vi filma det här? Står kameran på marken och vi ser bilen komma? Är det en kamera mountad på bilen? Har vi kameran inne i bilen? Försöker bena ut. Hur vill ni göra den här scenen med fotografen och regissören och fadden och scenografen och så? Så att vi kan då planera exakt. Så vi vet när vi står där den dagen hur det ska filmas, att vi har rätt utrustning på plats, rätt personal på plats. Det står skottlossning i restaurangen. Vad innebär det? Är det någon som ska bli träffad? Ska det vara en squib på ett glas som spricker så att vi ska se att ska någon trilla? Ska vi ha stunt där? Hur ska ni filma det? Så det liksom går jag in i och benar ut och pratar med folk om så att vi kan planera och sen informera så att alla vet det sen när inspelningen sker. Att man tar upp det på veckomötet, att det står i dagbeskedet och så vidare. Så det kan man ju säga. Central alltså, precis som vi pratar om. Ja, man är lite som allas mamma. Har du med dig matsäcken nu? Lite så. Ja, men alltså någon slags nedbrytning är väl liksom det som jag gör först. Och sen någon slags planering och kolla på risker, behov. Vad har avdelningarna för behov? Hur kan vi hjälpa dem med det? Och sen tycker jag det är viktigt att på produktionskontoret att vi har liksom internt någon slags arbetsbeskrivning. Vad är mina uppgifter? Vad är linjeproducentens? Vad är koordinator 1 och koordinator 2s jobb? Så att alla vet exakt vad de har för ansvarsområden, vad de ska göra. Så att sitter vi tillsammans. Måste jag fråga, koordinator 1 och koordinator 2? Ja. Finns det koordinator 3? Hur många? Vilka är det?
Alltså, det vi är inne på här är ju intressant. Det jag tycker i det här, som mitt yrke nu är, för jag har jobbat som produktionsledare också under många år, det är att med de större, mer komplexa inspelningarna så har produktionsledaren på grund av ett behov blivit mer att driva produktionsavdelningen. När nu produktionsavdelningen inte består av en produktionsledare och 2 koordinatorer så är det inget mer. Utan du kanske har 4 chaufförer och det kanske är 5 stycken koordinatorer och det kanske är någon annan resekoordinator och kanske lite transportbitar. Och det har gjort att det är en hel avdelning som måste skötas. Sådär. Ja, du menar så att produktionsledaren förr var att leda produktionen, men nu är det att leda produktionsavdelningen. Ja, av ett behov, det är att leda produktionen fortfarande, men där kliver ju jag in som också line producer och håller koll på grejer. Och men det finns ett stort behov och där tror jag att vi har att produktionsavdelningen har blivit så stor att den måste ha sin ledare som sköter den och det som sker där. Till exempel du jobbar natt, gör scheman. Någon måste ju vara på kontoret. Men alla behöver ju inte vara på natten. Va? För att några måste ju vara på dagen när folk svarar. Gör ett schema för det och så vidare. Silla, känner du igen dig? Ja, absolut. Det har ju att göra med, som du säger, att produktionerna har växt. Men också just det här att det är så snabbt tempo. Från greenlight, vi ska få göra den här produktionen, till leverans av färdigt material. Den tiden har krympt. Och oftast och det gör att man måste gå igång med inspelning så himla mycket snabbare. Så man kanske inte hinner planera så mycket som man vill. Och manusen hinner inte bli färdiga. Och då måste också hela produktionsapparaten och teamet växa för att man ska kunna hantera det här otroligt snabba tempot. Och att saker kanske inte är helt satta förrän när man närmar sig. Och så vill man ju helst inte jobba. Man vill ju jobba med att vi får ett greenlight, vi hinner färdigställa manus i god tid innan inspelningen och vi måste inte ha trippla klippar, liksom stationer och sånt. För det skapar ju en stress. Och då tänker jag också att det är jätteviktigt med liksom starka producenter som kan säga, nej men det här är inte en hållbar plan för alltihopa från liksom manusskrivande till leverans. Som vågar liksom säga att det här är för kort om tid eller det här kommer inte gå. Men det är ju svårt för man vill ju göra projektet. Och där tänker jag att det är liksom kanalerna och finansiärerna också som behöver börja titta på det. För det är lätt att man säger att bolagen, det blir så rörigt, jag vet inte vad gör de? De är så röriga. Och så bara, nej men det är för att den tiden som är satt är lite för kort. Här. Produktionen har vuxit big time. Och det är klart att nu har vi sagt att det behövs jättemycket folk. Det behövs resekoordinatorer, det behövs produktionsassistenter, det behövs ekonomer, det behövs jurister. Vi behöver all möjlig personal. Och det behövs personal som kanske kommer in från andra branscher och kan tänka sig att jobba i vår bransch med det de kan. Typ en ekonom, en lönespecialist och så. Vi kan ta in folk från andra branscher. Medan förr så var ju vi mer, det var ju liksom lilla filmbranschen. Vi var lite kultursektor, men nu har vi börjat närma oss industrierna och andra näringar och vuxit upp. Och nu faktiskt så här, nu så ska vi lyssna på Annika igen, för hon pratar om det här med rekrytering. Så jag skulle vilja att vi satte på det här bandet och sen så ska vi kika lite grann på mer hur vi får till det här med en bra rekrytering. Ja, alltså nu tycker jag det har blivit eftersom jag då har varit med ganska länge så tycker jag att filmarbetare idag är så fantastiska. De är moderna i sitt tänkande, de är framåt, de vet mycket mer, de har sett mycket mer filmer och är kunniga på så många fler sätt än det var i början när det var liksom en gammal generation med otroligt bra kunnande och om allting, men lite för trötta. Så jag tycker att den här nya tidens filmarbetare kommer med liksom en glöd som den här branschen behöver. Wow! Håller ni med?
Den här tidens filmarbetare kommer med en glöd som branschen behöver. Känner du det, Silla, när du rekryterar, att det är det du tittar efter? Och att just det här med internet och tekniken, att det blir en annan... Okej, vi har kortare prepptider. Okej, saker behöver göras snabbare. Men vi har också mycket hjälpmedel i att vi kan googla fram grejer. Vi kan jobba snabbare. Hur vill du kommentera på det här som Annika säger? Nej, men jag tycker det är så himla fint med alla praktikanter som man får från filmarbetarutbildningarna. Som är liksom... Ja, men kommer med den där glöden verkligen, och som man kan försöka slussa in på ett bra sätt och bara, men sitt här bredvid, var med på alla möten, lyssna hur folk resonerar, dela med sig av sina mallar och dokument och liksom, ja, varsamt plocka med dem. De ska liksom inte ersätta en betald funktion utan vara med oss och följa vårt arbete, men ändå känna att de får göra någonting såklart. Och att sen kunna liksom, jag hade en praktikant till exempel på Innan vi dör, det är länge sedan nu. Och hon var så fantastisk. Och då tog jag med henne till nästa produktion och anställde henne. Och sen liksom har hon bara växt och klättrat och liksom, det är så fint att se. Ja, och jag tycker att alla också tar väl hand om varandra på ett sätt som man kanske inte gjorde för flera år sedan. Jag tror att också MeToo, även om det kan handla om andra saker än bara sexuella övergrepp eller så liksom maktstrukturer började ifrågasättas och att inte vara schysst och så vidare. Och det har också gjort någonting, tror jag, med våran bransch. Folk vågar säga ifrån lite mer, folk tänker kanske lite mer på vad de säger till varandra. Och då blir det ju roligare att jobba och då kommer en glöd. Kanske. Mm. Precis, och det är ju det här vi tänker också, att precis som du säger, kunniga ledare som kan förebygga och hantera kränkande särbehandling. Det är ju oerhört viktigt. Jag tänkte lite på det vi pratade om här och de olika assistenterna, för att alltså om man vill komma in i branschen så är det ju sidospår man kan komma in. Resor är ett typ exempel. Nu med det man behöver någon som kan boka resor, som kanske har jobbat på en resebyrå eller något sånt där. Så för att ska du frakta 60 man kors och tvärs till 4 olika länder och sådär, så det tar ju tid. För det ska inte bara göras, det ska göras ekonomiskt också. Samma sak med man har produktionsassistenter eller koordinatorer på jobbet, då är det bra att det finns någon som kan datorer till exempel. Det här lärde jag just på det här, att man har en som faktiskt fattar det här med datorer och hur man skapar olika webbsidor snabbt som arbetsverktyg. Har jag underlättat jag försöker alltid ha med en numera. Sådär, kan programmera Dropbox så de stämmer. Och det är ju, så var det ju inte förr, för vi hade inte ens datorer då. Men det är viktigt. Jag tror också utbildning är väldigt viktigt om vi pratar om lika behandling och den biten, att det bygger på kunskap. Det är okunskapen som skapar de här konflikterna. Har man kunskapen eller har lärt sig någonting om det eller fått gått en kurs, då det är så man tar koll på det. Silla, precis. Vad tänker du? Det här med vilken kunskap man... Alltså om jag är ny och jag kommer in i branschen, vad kan jag hoppas att min mentor, min handledare, min chef, eller som min avdelningschef eller min head of department ska kunna när det kommer till det här med att instruera sin avdelning om att så här ska du göra om du ser en risk, så här ska du göra, den ska du gå till. Är det liksom kan man vänta sig det när man kommer som ny? Att man liksom, att man får en lista på så här ska man, eller hur förmedlas det? Jag tänker på kick-off-möte och allt det där. Snarare att vi från produktionssidans håll ser till att den informationen går ut till alla. Vi har liksom, som du säger, ett uppstartsmöte där vi pratar mycket om det. Hur kan en kränkning se ut? Vad definierar det? Vem ska man vända sig till? Vad är okej eller inte? Hur får man jobba? Kör inte bil när du är trött. Säg hellre ifrån, det är okej. Ingen kommer bli arg. Alla sådana saker. Men övertid, obekväm arbetstid, vad dens ansvar är beroende på vilken position man
har. Det är därför jag tänker på det här med arbetsbeskrivningar och sånt också är viktigt. Så att man förstår att någon kan fråga mig om jag kan göra det här, absolut. Och jag kommer inte säga så här, det där är inte min arbetsuppgift. Utan mera, jag behöver inte tänka att gud, jag måste göra allt. Allt ligger på mitt ansvar. Nej, men vi är fler som delar på det och vi försöker hjälpas åt. Liksom. Så att jag tänker inte att det egentligen är varje avdelningsföreståndares eller HODs ansvar att lära sin avdelning det. Utan det tänker jag att det måste vi som produktion och bolag styra upp och se till att alla får reda på. Och sen självklart har man ju ansvar som HOD eller avdelningschef att styra upp sin avdelnings arbete så att det blir rimligt. Att göra scheman liksom för rekvisitörerna så att inte alla jobbar 24 timmar om dygnet utan att man turas om och löser av och allt det där. Kan hämta sitt barn på dagis. Att man vet ungefär hur man ska jobba liksom, och att det blir rimligt. Niklas sitter här och ler lite grann. Jag ler lite. Det 2022, alltså vi är mot jag gillar en platta organisation där varje avdelning tar ett ansvar och framförallt arbetstider för sin personal. Scenografi typ exempel eller kostym, det är de två som kan sticka iväg och man vet inte vad de gör i sina olika avdelningsrum sådär. Men där att lära ut till antingen då HOD, alltså kostym, den som kostymören så, och om de att identifiera att det här har vi världens bästa kreativt mässigt kostymör, men de kan inte organisera sig, då får man ta in en koordinator där som håller reda på arbetstiderna i den avdelningen. Avdelningen, de som är närmast inspelningen, där reglerar vi väldigt mycket och vi reda på, det finns inspelningsrapporter och grejer, men ute på avdelningen, och där har jag mer och mer börjat jobba att de måste hålla reda på det här själva. Så, och säga att nej, vi kan inte, vi har ingen som kan bygga om i studion i natt liksom. Så där tycker jag att vi är på väg åt rätt håll, men då måste de utbildas. Då kan jag flika in faktiskt. Och så kan jag säga så här att när jag jobbade i 10 år i USA inom film och tv, och det är ju många år sedan nu, men redan på den tiden så fanns det alltså en koordinator. Det fanns en technical coordinator, det fanns en art department coordinator, det fanns en costume coordinator. Och det är ju precis det här som du säger, att man har någon som är intresserad av skrået, men som också är liksom lite administrativ. Det är ju en perfekt roll. Någon som har lite ordning och reda på just den avdelningen. Vad tror du om det, Silla? Jag hör att du Alltså så har det blivit mer och mer också, tycker jag. Man har en AD som sitter med scheman för scenografiavdelningen. Man har en kostymkoordinator som sitter med schemat för dem. Det har blivit mer och mer vanligt och det är jättebra. Det är jättebra. Och också det gamla, jag jobbade ju inte liksom på 80- och 90-talet. Jag vet inte hur det var då. Men om det var så att till exempel en gaffer, en elektriker, en ljusmästare fick sin egen budget. Men jag har varit på några projekt på sista tiden där linjeproducenten har gett ljusbudgeten till ljusmästaren att själv hålla koll på. Liksom. Det är ju också jättebra i en diskussion såklart med produktionskontoret och regissören och vad man är ute efter och fotografen och alltihopa. Men ja, sådana saker underlättar ju väldigt mycket för oss och för de som jobbar på avdelningen. Alla vet vad man har att förhålla sig till. Och det behöver inte bli det där att det blir en spiral och det bara jobba och det blir kaos. Liksom. Och så står man bredvid och bara tänker, vad händer och hur kan jag hjälpa er? Och man måste fylla på med extra personal och så. Utan att det är tänkt på från början. Det är bra. Du är inne på lite grann här nu. Det är ju det här med hållbarhet. Det är ju det här med ekonomisk hållbarhet, att vi liksom delar ut och att man har ansvar för sitt och man ser till vad ska jag hyra, vad ska jag köpa in, kan jag sälja, hur ska jag fördela min budget. Och då blir det också en mer hållbar organisation. Och jag vill hinna med idag, jag skulle vilja hinna med att prata om lite grann hur vi kan jobba lite mer hållbart. Och då är det ju inte bara liksom miljömässigt utan också det här tänket som du pratar om på 80-90-talet, att man liksom dela ut en budget. Visst är det bättre nu när organisationen växer. Visst är det mer hållbart att man liksom, att var och en avdelning får bedöma sitt behov. Ja, det är det. Jag står det till problemet nu är att när jag lämnar över, för jag lämnar alltid över, det här är din budget och jag har räknat så här. Jag är nu inne på nästa steg att också leverera över deras resurser i form av
hyrbilar till exempel lägger inte jag under hyrbilar i budgeten, för jag lägger dem även under kostym för att hålla reda på sina egna bilar. För de kan ju byta den där mot och sen ha någon symaskin eller något där. Men när man tar emot det här så måste man ta ansvar för det också. Och hållbarheten ligger i där och hur man behandlar sitt team och sånt där. Ja, du får nu ett ansvar för din grupp människor som jobbar på din. Ja, vad bra. Men de måste också ta ansvar för det. Folk får inte jobba ihjäl sig. Och med så här stora produktioner så vet ju inte jag hur mycket de jobbar ute på dem. Det är som jag kanske inte har träffat på ett tag. Och där ligger det i hållbarheten att avdelningschefen måste ta mycket mer ansvar för arbetsmiljön till exempel. Det är klart. Aha. När det handlar om att kunna göra det. Exakt. Det förstår jag ju. Om man som singelproducent liksom sitter upp och har ett team på 150 pers. Det är klart att det måste vara som en tvåstegsraket. Att en avdelning flaggar att nu jobbar vi. Nu har vi har koll på det är ju som mellanchefer. Så att det är klart att det där med ledarskap kommer ju säkert värderas mer i rekryteringen framöver. Tänker jag. Och behandlingen av människor där är otroligt viktigt. Och där finns det ju brister fortfarande. Och jag tror inte riktigt att alla arbetsledare på en filmbransch förstår att det är deras ansvar, eller de bristerna kanske skapas hos dem. Det finns många på olika avdelningar som behandlar sin del lite för dåligt. Sådär. Då ska vi vända på perspektivet, för nu ska vi börja nu ska vi börja knyta ihop säcken här och vända oss till våran målgrupp som ju är personerna som ska komma in i branschen. Och visst, precis som du säger Niklas, så kan man komma in som från sidan, sa du. Om man har en civilekonomutbildning så kan man ju komma in. Man vill jobba i film och tv. Ja, visst, det finns ju ekonomiska tjänster här också. Det finns tjänster som passar för jurister med den bakgrunden. Och som tidigare, om man har varit snickare, ja, det kan man ju komma in och på scenografi. Men fast man får lära sig inte bli så hårt och stadigt då. För det ska komma in. Och textilkunskap och sådär. Men när man kommer in i produktionsavdelningen, för det är ändå den som vi pratar om nu. Då skulle jag vilja, jag lämnar ordet till dig Silla. När du berättade att du hade en elev med dig från en utbildning som du sedan anställde. Vad är de där första jobben som man kan få och hur ser de ut? Ja, det här var ju för ett gäng år sedan och då var jag statistansvarig och hon kom in som praktikant på statistavdelningen. Och nästa produktion som jag klev på, då var jag produktionsledare och då tog jag med henne som statistassistent, så hon fick betalt men var inte statistansvarig, men var på statistavdelningen. Och det var en epok så att det behövdes vara ganska många på statistavdelningen. Så det till exempel, eller som nu vi hade någon student från när du var ledare från Chateau, Charlotte, som var på... Hon var också på statistavdelningen faktiskt, med Magnus Bengtsson. Och sen på projektet efter som han gick på tog han med sig henne. Vi hade också några som... Statistavdelningen, det är ju en inkörsport om man säger så. Ska vi titta på... för det här med som vi hör med runner hör vi. Vi hör runner, vi hör PA, vi hör key PA. Vi hör, de här yrkesrollerna som man kan få. De kräver ju att du har varit med ett tag. Ja, men nu kan vi veta, när jag kommer in då, vad kan jag få för jobb och vad krävs av mig då? Ja, om du inte kan någonting, ja. Om du inte kan någonting och du inte har körkort så kommer du inte få jobb. Alltså körkort måste jag ha. Ja, utan du börjar där. Det är några enklare grejer. Du kan alltid köra folk, du kan alltid åka, hämta folk på hotellet och köra dem till studion. Men det bygger ju på att du har körkort och faktiskt har haft körkort ett tag. För att det är inte så att du kan vara 18 bast och hoppa in, för att hyrbilarna, de som vi använder, kräver ju att du ska vara 24 tror jag det är, va? Så. Men det du kan, om de här och hela teamet och du behöver kunna någonting. Det finns ju inga platser för där du inte kan någonting, men det du kan, det kan vara datagrejer, att du kan sätta upp Google Docs-grejer. Det kan inte jag behöver någon som gör det. Du behöver folk som har lastbilskort. Har du lastbilskort och så välkommen in, då finns det plats direkt. Boka resor har jag pratat om, det finns säkerligen andra, ekonomi, att du har något på något sätt, du behöver inte vara civilekonom, men du kan vara redovisningsekonom och kanske på väg eller någonting, och du kan sitta och stansa räkningar.
Så det finns en massa jobb, snickare, hela den biten, hantverksbiten finns ju där. Så det finns jobb, men du måste kunna någonting måste du kunna. Nej, men det är svårt på produktionsavdelningen. Man kan tänka så här, ja, men jag kan komma in och vara praktikant och sen kan jag jobba som koordinator. Men det är mycket mer komplicerat än så, som Niklas säger. Man behöver någon slags kunskapsbank innan man kan ta det stora skuttet. Så det är svårare på produktionsavdelningen, absolut. Och man kanske får hamna på någon lite mindre produktion först då och göra det. Och liksom sen få möjlighet att göra någonting större. Dina tips, ska jag titta på film? Ska jag lära mig Excel? Ska jag bli ja, det är klart, jag måste lära mig min stad så att jag kan köra folk runt och vara en säker förare. Du måste lära dig att prata med folk. Du måste kunna prata i telefon. Du måste kunna vara i tid. Alltså alla de här tråkiga bitarna, men har du de bitarna, då kommer du också fortsätta i den här branschen. Och ett vänligt bemötande så kommer du klart långt. Alltså. Vad är ditt inspel, Silla? Jag håller med Niklas. Vi plockade in en helt oruttad direkt från gymnasiet tjej på Deg som inspelningsassistent. För vi hittade liksom ingen, men vi kände att hon var en bra person. Och hon kom i tid, hon hade körkort, hon tog sitt jobb på allvar, hon var ambitiös och tyckte det var roligt. Hon var en people person, hon hade lätt att prata med folk, lätt att komma överens med folk. Var inte rädd för att hugga i. Liksom. Och sen nu har hon ju bara fortsatt i branschen och klättrat och är platschefsass. Och liksom. Så det är väldigt roligt. Jag tror mycket på det som du säger Niklas, att det handlar mycket om en inställning. Att liksom tycka om att lösa problem och vara en schysst person. Liksom. Oj, nu regnar det. Ja, men då var bra. Då kan jag använda min regnrock som jag har med mig i min väska, som jag alltid har med mig. Sådär. Positivt, jag är förberedd, sådär. Och inte vara belastning för någon annan. Ja, det är klart. Har man lärt sig att man ska läsa dagbeskedet som man får, om man ser på det dagbeskedet att det kommer regna imorgon, så packar man ju ner en regnrock och ett par andra skor och kanske lite, vad man nu behöver, en extra tröja. Och det är ju det där att jobba framåtlutat, det är inte så himla svårt. Nej. Och så sen också att kunna förstå komplexiteten. Att det är kanske inte mig. Det kanske inte är min att förstå att det är mycket som händer. Det är många som påverkar och att man är en kugge i ett större hjul och kunna se glädjen i att man hittar sin roll och sin takt när man är i sitt lilla kugghjul och man gör det på bästa sätt. Nu så vill jag bara höra från er. Vad är era bästa tips? Och kan ni bekräfta att den här branschen behöver folk? Vad är era bästa tips för den personen som nu har tittat på det här programmet och tänker, wow, jo men jag tror nog att jag ska. Vad säger du Silla? Jag vill bara säga som tillägg till, det lät nu som att man ska vara så här ybersocial och skittrevlig. Man kan också vara ganska liksom korrekt och lite tyst. Det är inte det liksom, men man behöver bara vilja och ta det på allvar. Så det lät ungefär som att man måste vara på en viss personlighetstyp. Jag menar inte så. Man kan absolut vara lite tyst och blyg också och ändå göra ett fantastiskt jobb och få en möjlighet i branschen, vill jag bara säga. Ja, men mitt tips är väl, jag kom själv in genom praktik när jag gick på en utbildning och sen liksom har det rullat på efter det. Så det är ju ett jättebra sätt, det är att gå en utbildning. Och ett annat bra sätt är att börja liksom att vara assistent, vara en runner eller en produktionsassistent eller en scenografiassistent som inte har ansvar för scenografi utan kanske bara för transporter eller någonting sånt. Börja koka kaffe. Alla säger det och det låter så fånigt, men det är ju verkligen så. Så man får syn på hur ser det här ut och vad innebär det? Och för att få en förståelse för helheten, då kan man sedan liksom hoppa vidare. Men man kan ju också, jag menar, många av studenterna som går till exempel på Franschatta och kommer ju med enorma kunskaper i bagaget och är liksom äldre. Och då är det klart att man kanske inte måste börja där, utan som Niklas säger, då kanske man kan komma in på produktionsavdelningen och faktiskt
bidra med en massa saker som man kan behöva hjälp med eller som man inte kan, och börja sin färd därifrån. Och nu är det ju faktiskt så, ska jag säga, att vi har ju yrkesnämnden. Vi har ju faktiskt lanserat en helt ny utbildningsform inom film och tv. För precis som i snickarbranschen, att man kan gå lärling och liksom gå 1 år bredvid någon och lära sig på ett bolag, så har vi faktiskt sedan ett halvår tillbaka etablerat det inom film och tv. Så nu kan man söka en lärlingsplats och vara på ett bolag och gå bredvid någon och lära sig. Och om man gör det så får man också tillgång till den här serien, Industry Talks. Tror du att det här är framtiden, Niklas? Ja, det tror jag. Jag tror det. Men jag ska bara, om vi ska prata om tips, för jag gillar de som vill in, att ge dem tips hur de ska göra. Det är ju lite som vi pratar om där. Det är ordning och reda. Det är mycket ordning och reda att bjuda på sig själv och inte sätta sig i första bordet. Sådär. Det är det ju. Men det är också, om man ska hitta en arbetsplats så kanske man ska söka sig till inte bara filmbolaget utan till de leverantörer som finns till filmbolaget. Filmbolaget äger ju inte ofta sina egna lampor till exempel, utan de kommer ju från en annan firma som hyr ut lampor och som kanske skickar med 3 man i lastbilen. Där kan man gå in, eller Special Effects, Johan Harnes till exempel, gå ut till hans verkstad och kolla vad händer där. Kostymförråden, samma sak. Där finns det massa personal som man kan korpa, som folk man lånar eller hyr in direkt. Så att man ska titta lite på vad som finns runt omkring sådär, om man vill in i specifika delar. Produktionsavdelningen är oftast inte så mycket, man hyr inte in där, för det är ju hjärtat och det är också den viktigaste avdelningen. Men det finns andra vägar in även där. Så. Och då kan man ju säga så här, avslutningsvis ska jag säga. Om man då är på ett teknikuthyrningsföretag eller kostymuthyrningsföretag, då är det ju så här, då kommer ju branschen till mig. Då passerar ju projekten det här, och så får man liksom koll på olika typer av projekt och olika processer och olika budgetnivåer. Så att det kan ju vara... Och träffa folk. Och är det definitivt så också, precis som du säger, att helt plötsligt så ska man hyra ut ett antal lampor eller ett antal epokläder, och så får man ju komma ut tillsammans med utrustningen på sätt att jobba. Då är det en brygga över. Så här har vi receptet alltså. Jag måste avsluta idag. Silla, hade du några sista ord? Nej, ni är så välkomna, alla som vill komma till vår bransch. Ni behövs. Ja. Mycket, Silla, för att du var med. Underbart. Och tack, Niklas. Varsågod. Och så säger vi välkomna och varsågod att börja.